fått besök här i studion. Det är, vad ska vi kalla er? En härlig kombination här. Vi har Eurovision-vinnaren för dessa Let's Dance-deltagare, inte minst musikern, violinisten och kompositören Alexander Rybak. Ja, det var en snygg prestation. Jajamensan. Och den legendariska visdiktaren Mats Paulsson. Jag som bland annat skrivit Visa vid vindens ängar. Väldigt bekant visa, barfotavisan. Ja, en legende. Jag vill börja med att vrida lite på begreppen här. Om du hade varit med i Let's Dance, Mats, vilket hade varit ditt bästa danssteg? Ja, det hade varit det till vänster. Ja, till vänster. Jag har nämligen skrivit en låt som heter Dans i leva. Jag kan inte svänga till vänster för då låser sig knät. Men min danslärare sa att din stil är så invecklad så den går inte att utveckla. Jag förstår. Men det kan ju vara bra, men du kan ju vara så originell så att det blir svårt att efterapa dig kanske. Ja, det skulle det vara. Jag skulle vara värre än Alexander. Men däremot har jag dansat Charleston med din fru. Ja, det har jag gjort hemma. Det var jag har bild på det. Hur gick det? Ja, det vet inte. Det gick bra med frun i alla fall. Ja, hon lever fortfarande. Hon har benen kvar. Ja, det är alldeles utmärkt. Ja, ikväll så ska ni vara med i Lotta på Liseberg som har premiär. Och detta kommer sig för att Alexander har kommit med ett album här nu med lite visor. Och kan du berätta lite? Det är visor bara av Mats Paulsson. Och av dig? Ja, det är lite, men det är musiken, ja. Men visor är ju ingenting utan en bra text. Ja. Och alla texter är av Mats och halva melodierna är också av Mats. Men jag hade ju lust till att göra något väldigt nedpå, kan man säga det på svensk? Ja, vi förstår det. Ja, okej. Ja, okej, bra. Hoppas lytter och förstår då. Och jag ville kanske först så ville jag göra en sån crossover av norska visor och svenska visor. Och så bara frågade jag Mats, för han sände mig en mail för Eurovision och tackade mig för en sån konsert med visarensängar. Så jag tänkte, wow, jag har ju hans mail. Så, och då bad jag han om att skicka mig några låter. Och då skickade mig egentligen väldigt många. Ja, och då skickade du mig faktura. Då skickade jag faktura, yes. Det är det förhållandet ni kör på. Ja, det är briljant. Då förstår jag att jag vill bara utelukkande bara ha Mats sina visor. Ja. Snyggt. Mats, hur såg du på det här? Jag säger så här, kan det vara mer än guld för mig, va? Att få samarbeta med en världsartist som samtidigt är övermusikalisk. Kan det vara bättre? Ja, men det vet att guld är ju, allt som skinner är ju inte guld. Ja, men det är det. Det glimmer. Men när ni fick kontakten då, liksom, hur började ni det här samarbetet? Alltså samarbetet begynte ju, det var den första mailen, men så blev jag extra förälsket i hela konceptet Mats Paulsson. För han bodde, vad hans liksom historia var, vad ska man säga då? Dina nej, du får hjälpa mig lite. Du menar alltså, dina värderingar heter det på värderingar. Ja, värderingar. Ja, det är ju roligt att jag tagit efter dem. Och speciellt här med damerna också, som det stod i norska tidningar att jag var dubbelt. Jag har sagt till Alexander någon gång så här, när jag var i din ålder och var likadant, så jag fast värre. Och det stod det nu i norska Aftonbladet igår. Va? Det var jättekul. 2 gånger min fru tyckte det var jättekul. När ni får 5 minuter över och tar en kaffe ihop, vad pratar ni om då? Jag menar, det är ju klara generationsskillnader, men ni verkar ha mycket likheter också. Alltså Alexander är ju överbryggare. Det är alltså pop och klassiskt, va? Ja. Och det är det här som är så underbart att han har gjort det. Det är alltså så, han har tagit till och med så seriösa sånger så att, och gjort nästan romanser av en del av dem. Och han är ju jättejärv som vågar göra det här. Så det blir, man kan säga det, det får man verkligen säga. Ja, vi är inte så olika, för det Mats är en väldigt sån, han är storcharmör som och snart är du väl pensionist. Ja, vi säger det. Det finns ännu mer tid att skärma. Jag är 80 minus. Men jag är egentligen en pensionist fanget i en ung charmörs kropp. Det var bra. Vad är fördelarna med att känna sig som en pensionär i en ung kropp då? Nej, att man börjar bli väldigt kär i de små tingene. Ja. Som man uppskattar de små. Ja, sån är det, uppskattar de små tingene. Men hur länge har du känt till Mats?
Jag har känt till Barfotavisan och Visa Vins ängar helt sedan jag var 5-6 år. Ja, men så. pappa och jag, det vet faktiskt inte du, Mats. Det har jag inte fortalt förut. Pappa och jag, vi spilte på gaten i Göteborg och Linköping och Stockholm och sånt. Ja. För pengar. Och då var vår bästa melodi, det var Visa Vins ängar. Ja, han spilte gitarr och fiolin och jag spilte fiolin. Och... De spelade på gatan i min hemstad Linköping. Det var kul alltså. Och så skulle vi ha inviterat dig, vet du. Men jag visste inte om jag visste inte om mannen Mats Paulsson för jag blev inviterad av Bettan faktiskt, Elisabeth Andreasson, till en konsert. Och då sa jag, men en låt som går sån här. Och sen vi men det är ju min yndlingspoet Mats Paulsson, exakt. Där blev han med. För man blir ändå lite förvånad, du som norrman, så tänker man så gör du en skiva med svenska visor. Ja, men det är inte så konstigt, fordi faktiskt så brukar man Visa Vins ängar som med sån dragspel och sån instrumentalversion. Man brukar det som Norges reklam. Men som man visar såna fina bilder av Norge, så spelar man Mats Paulsson. Här får du få lära mycket nytt om Mats. Han är norsk. Härmed får jag utnämna dig till en svensk visesanger. Ja, okej. Precis. Bra. Men vi ska lyssna på en låt här från skivan. Resan till dig heter den. Kan ni bara berätta lite kort om den låten? Resan till dig är väl ett beställningsverk, kan man säga det. Beställningsjobb, ja, beställningsjobb från mig till Mats. Och så jag har skrivit melodin och ville att texten skulle handla om det, om att gå fram till en person, icke alltid mötes på halvvägen, som alla andra gör, exakt. Om du gör så här för mig, så gör jag så här för dig. Lite som ni ju faktiskt har gjort, inte mötas på halva vägen utan verkligen korsa sina vägar. Vi lyssnar på den här. Resan till dig med Alexander Rybak. Som en tillfällighet så är han här i studion. Alexander, vad är det bästa med den här låten? Då vill jag ju se texten då, som Mats har skrivit till den här. Och ni kliar varandras ryggar så härligt. Ja, jag tycker att melodin är helt anständig. Du förstår. Finns det inte något tillfälle där du kan tänka så här, Mats, men han är ju bara en liten unge? Eller Alexander kan tänka, gamling. Kan ni aldrig bli arga på varandra? Ja, men det är ju det första vi tänkte. Så det är ju det som gjorde samarbetet så bra. Jag har en pensionist som har en barn i mig, och det är Alexander. Så tvärtom mot vad du sa. Så att, men jag har ett barn som har pensionism i mig och liker att dansa. Vi ska prata lite mer om samarbetet. Vi ska framförallt prata lite mer om Lotta på Liseberg, där ni ju faktiskt figurerar ikväll. Yes. Men först så ska vi få lite västeko, lite sådana där saker emellan. Men vi fortsätter att prata snart. Ja, vi gillar att prata. Alexander Rybak och Mats Paulsson, det gör vi också. Ja, bra. Du lyssnar på Sommarmorgon i P4 Göteborg med Sofia och David. Så heter programmet. Alexander Rybak. Mitt i det här svensk, norsk, vitryska samarbetet så har du också upptäckt en finne. Ja, jag har fått en finne på min kind. Men vad är det gröna här? Ja, nu är det grön lampa. Nu är du med, nu hörs det. Det är nu du inte ska svära. Väldigt moderna. Ja, det får man säga. Sen har vi inte i Oslo. Nej. Vad kör ni med för grejer där istället? Är det någon som står och håller upp handen? Ja, vi har väldigt bra recording studio för, inte sant, Mats? Ja, det har väldigt bra. Där vi gjorde skivan. Ja. Jag får upp dit och Alexander kommer du till studion, så han spelade. Då hade han spelat in hela plattan och jag trodde han hade börjat. Det är klart. Jag ska bara ha lite, jag skulle sjunga lite mera svenskt, va? Och det gjorde han redan bra. Men, så då åkte jag upp dit och träffade dig där. Den fina studion. Jag ville ju ha ett förståelig svensk. Ja, det förstår jag. Jag tycker det är kul att höra att du hela tiden frågar efter hur säger man det på svenska och sådär. Du har ju bra koll på det redan nu. Men det är ju inte det på platen. Nej. Ja, det är jättebra. Du sa Tarzan från början. Nu är det Tarzan. Snyggt. Mats, vi pratade lite här under nyheten om att du känner att du har varit väldigt restriktiv med vem som får liksom covera dina visor och så här. Berätta lite om det där. Hur är egentligen feelingen att någon tar ens låt? Finns det ingen liten del av det som tänker, men det så där ska du inte göra? Jag tänker, vad jag har varit restriktiv med, det är väl egentligen det att någon skulle skriva någon melodi till mina texter. Eller att någon kommer med saker och vill ha tonsättning
insatt av mig så jag har nobbat alltid Okej. till den dagen då det verkligen gäller och det gör det nu. Ja. Men, Ja, bra. men sen det här med, som du säger med att om det är någon som sjunger, alltså det är ju inte alltid bra va? Nej, inte, Men du det är kan subjektivt. inte göra någonting utan har du givit ut en låt så får vem som helst sjunga in den va? Och man må ju være takksom, det är man ju. uansett av hvordan det høres ut. Ja visst. Så er det kan- alltid, det er jo bare bra at en annen artist gjør. Ja, det är ju Så, det. men jag hoppas ju att mina versioner är bra. Ja, de är ja. Men du vet, det är ju så, jag menar, man kan inte hindra någon att hålla på i Spotify och sånt där. Nej. Men Mats, vad tror du? För du har ju liksom, dina visor lever ju vidare. Håkan Hellström har gjort Visa vid vindens ängar och nu plockar Alexander Rybak upp flera av låtarna. Vad tror du det är som gör att de lever kvar, de funkar? Slå dig för bröstet nu, Mats. Ja, och jag säg vet det. inte. Jag tänker så här att nu är det, och så är det du nu här. Och sen nästa som ska ta upp dem, han är icke född än. Nej, så är det. De vet vi inget om än. Jeg tror at visene til Mats lever videre. Det er vel fordi dine viser handler om livet, da. Veldig enkelt. At man går ikke I Norge så sier vi man går ikke rundt grøten. Men det Ja, precis. Jo, det blir finns ett liknande. fantastiskt. Ja. Ja, och vad heter det då? Du går inte runt gröten, Ja, visst var det ja. du sa. Det finns ett ordspråk om Ja, det att som man jag inte går kan rätt riktigt. på. Ja, precis. Att man tråcker rätt i salaten för elefanten tuter i snabeln. Precis. I Norge. Det säger vi inte här, men det var väldigt bra. Men ikväll så kommer Precis. ni träffa gästa Lotta på Liseberg. Yes, och vi kommer till att träffa henne också. Ni kommer att träffa henne där också. Vad kommer hända? Vad kommer ni göra? Vi synger låter sammen. Jeg får til og med være med på Barfota-visan, Ja, som det er ikke er med snyggt. på albumet, men Nei, jeg får precis. lov til å få gjøre det i kveld. Og så er det veldig jeg bare henger meg på Mats, ja. Så går jeg litt bakom honom med fiolen. Rutinen liksom. Du hänger dig på rutinen. Han spelar som, det här är en wienervals, va? Barfota, och Alexander bara brrr, och stämmer så här. Han gör ju alla Precis så här stämmer. hörs det. Så blir det. Men framförallt så, och sen ska vi visa i vindens ängar tillsammans. Men framförallt är det ju alltså resan till dig som Alexander gör. Det är väl premiär på svensk TV för den, Yes. va? Ja. Vi måste ju bara fråga, för förra året så skulle du vara med på Lotta på Liseberg, Ja. men det blev inte riktigt så. Nej. Vad var det som hände då egentligen? Det var en blandning av lite kärlekssorg och lite dålig businessvalg och att det var uenigheter, mycket krangling. Och jag bara tänker att det är ju så generöst av produktionen på Lotta på Liseberg att invitera mig en gång till på samma premiär. De gör samma fel 2 år på rad. Men i år har han Mats Paulsson, det är ett stort precis. fel han har med sig där. Vad slänger Kanske. du den här gången? Slänger Mats? Det hade varit någonting. Ja, nej, men nu har jag, ja. Men är du en tävlingsmänniska? Är du en vinnarskalle? Hatar du att förlora? Är det någon sådana kopplingar till det? Nej, det är sånt som hade jag varit med på Fångarna på fortet eller Let's Dance eller allt det hvor jag vet att jag inte briljerar Ja. då är det bara kul att vara med. Men sånt där du kan? Men där jag kan allt som är av teater och musik och då har jag lust till att vinna. Ja. Men hur ser det ut framöver här för dig? För vi har läst lite i tidningen att du har haft ett ganska hårt och tufft schema och så. Hur ser det ut nu? Hur mår du nu? Nu har jag varit i Kristiansand i Norge med många barn och hade barnföreställning. Och det är för masse energi av barn alltså. Det är Förstår jag. Ja. Och jag har bara märkt att jag kan inte få folk för närt in på mig för jag må alltid vidare. Och det är lite det är förbannelsen som vilar över konstnärer. Men ja, precis. För Det är ju det- karriärsträvande. Det är väl inte Ja. så konstigt egentligen att man söker nya utmaningar. Jag kan tänka mig att det är det som har tagit dig hit med, va? Eller hur? samtidigt som kan man inte bli för kär i någon för man vet att man alltid må vidare och att man vill inte savna någon. Och vidare går ni snart till Liseberg för kvällens Lotta på Liseberg. Vi tycker att det var Yes. jättekul att ni var här. Och vi ska sluta med några ganska... Välbekanta stråkdrag. Precis, kan du liksom köra lite luftfiol, Alexander? Ja, okej. Så säger vi hej då med det. Tack. Tack för att ni Hemskt kom. mycket för att ni kom. Hej då. Tack för oss.